Yo, my name is Tomtube and this is my girlfriend Sibylla, and this is our boat Mashpee, and we have been sailing her for a couple of years, and now we're up in Trondheim in Norway, and our plan is to sail north towards Svalbard. It's gonna be a cold sail, so if you're interested in winter sailing, skiing and stuff like that, I hope you will follow this little video blog. Oh, Captain Sibylla! Det kanske bara blir lite isolerat med snön. Snöisolering? Ja. Mm. Hello, a small update here from Mashpee sailing. We started 1 o'clock this night with the bridge opening in Trondheim. We are free! Alright, We're out. and then we took a few hour nap before continue our journey. Så lämnar vi Trondheim. Miljonären som bor där då. Synd att det var alldeles vid en oljecistern bara. Är det där en miljonär? Eller är det ett kontor? Och kolla, ambulans. Någon värsting helikopter där då. As you could see, we have also picked up a new mate, Jon Långström, also known as the tree ski builder from Hedeviken. Ja, första sekunderna vid rodret. Jajamän. Ja, hur känns det då? Känns som att jag inte har gjort något annat. Är det kul att segla, Jon? Ja, fan det här var kul där. Då, här trivs man. Både liksom fryser, livrädd och Officiellt första spyan. Kom. Oj, jävlar. Vad fan har han käkat? ja, jag äter bra ändå. Ja, jag måste ha ätit någonting. So that's the update for now. Winter sailing. Yo, Tomtube is back with his video blog, and we are now, I don't know where. We have to abort mission because we got our first real seasickness on board. Jon got heavy puking going on, so now we gonna stay here for the night, and then tomorrow we're gonna try to go further up. Jag tror att jag var lite också igår lite typ kanske låg lite efter på lite sömn. Fan var det där som jag såg rörde på sig upp där då, tror jag. It's coming. Han hade rough day on the sea. Yep. That was that day. And now we're going into a new harbor, fishing harbor here, to rest up the bodies that have taken some beatings during the harsh sail over the Norwegian seas.
Fy fan, snäll vet du. Ska åka hem nu, Jon. Berit, eller vad fan hon hette. Ja, vilken jävla dröm att få evakuera. Jaha, drar du nu eller? Ja, nu jävla drar jag. Tack för mig, det var kul men... Nej då. Nej, ta en liten seglingspaus. Bara ett tag. De ringde hemifrån, jag var tvungen att hem och fixa en grej. Jävlar, hörni. Fan, jag måste dra, Sibylla. Min bulla har kommit. Ja, jag förstår. Hej då, Jon. Hej då. Till. Fan, Fan, vad kul att se dig. ja, vad kul, vad tråkigt att, Ja, det var tråkigt att det blev att så jag här. svek. Fan, det. Men Ja, fan, schysst att jag fick följa då. Man får röka. Var en sån jävla låse bara. Ja. Ja, det var kul att de är... Det är tråkigt att du lämnar redan. Ja, fan. Ja, men vi ses. Hej. Hej då. nu så done.